10. Vänster 4 minus 40. Höger 3 40. Krön 30. Vänster 5 minus lång. Nyper 4 minus. Nyper 4 minus här. 60. Höger 5 120. Krön i höger 5 plus 80. Vänster 4 plus 40. Höger 3 250. Öppen höger 1 i vägskäl 80. Öppen höger 1. Vänster 3 180. Krön till vänster 3 minus halvlång 30, sen höger 2. Sen höger 2 plus kommer här 60. Vänster 3 plus halvlång 150. Höger 1 i vägskäl. Vänster 3 minus 150. Vänster 5 över krön 40. Höger 3 minus halvlång 40. Vänster 3 plus halvlång 120. Varning höger 5 minus 20. Hornhåll vänster. Hornhåll vänster. 80. Vänster 5. Höger 5 minus 30. Vänster 4 minus 30. Höger 4 plus 150. Höger 5 minus över krön 80. Krön 60. Höger 3. Och vänster 2 halvlång 50. Va? Var det vänster 3 här? Nej, höger 3 först. Vänster 2 halvlång kommer här. 50. Vänster 4 plus. Höger 3 30. Uppen vänster 1 på krön. Och höger 2. Uppen vänster 1 här och höger 2. 40. Uppen vänster 1. Öppen vänster 1, 150. Vänster 4, halvlång, nyper 3, smalt 150. Nyper 3 här. 150. Höger 3, halvlång. Vänster 5 minus över krön 40. Vänster 5 minus till höger 1 i vägskäl. 60. Höger 4 minus 80. Vänster 5 över krön 60. Krön 60. Varning krön i vänster 3 minus. Lucka sten ytter. Vänster 3 minus här. Lucka sten ytter. 80. Långt krön i höger 5 minus 50. Krön till vänster 3 plus. Krön till vänster 3 plus och höger 2 minus i vägskär. Vänster 2 öppnar 30. Höger 2 minus 30. Vänster 4 plus, nyper minus, över krön 120, över krön och höger 4 över krön. Höger 3 minus och vänster 2 plus. Vänster 2 plus här. Kommer här. Öppen höger 1 efter ladan. 80. Vänster 4 minus 60. Höger 3 minus i vägskäl 80. Krön 30. Höger 4 minus 40, krön 40, vänster 3 minus 80, ny vänster 3 60, litet krön 60, krön 80, vänster 3 minus till höger 2 plus, krön 80, vänster 3 minus till höger 2 plus, vänster 3 minus här, kommer höger 2 plus, 50. Höger 5, 30. Höger 3 minus sten inner. Till vänster 4. Halvlång över krön 40. Krön 40. Nytt krön 40. Lyft 100. Synlig höger 4 minus 40. Krön till krön i vänster 3, 150. Krön till krön i vänster 3, 150. 150 nu. Krön i vänster 5 minus lång. Krön 250. Håll i.
80, vänster 4 plus 100. Och höger 4 minus över krön 100. Vänster 4 plus 60 här. Och höger 4 minus kommer över krön. Litet lyft till vänster 4 minus 80. Vänster 5 minus 60. Höger 4 halvlång, nyper 3 plus. Var är vi? Ja. Här är höger 4 lång, nyper 3 plus här. 50. Ja, vänster 5, höger 5 över litet krön 40. Höger 4 nyper 3. Nästa. Vänster 4 plus över krön halvlång nyper minus 60. Vänster 5 minus lång 40, höger 5 minus över krön 40 och höger 3. Och med höger 5 minus över krön är 40 och höger 3. 80. Vänster 5 60, höger 4 plus nyper 3 plus. Är denna 60, nyper 3 plus. Krön 100, vänster 5 över krön 60. Varning, sen vänster 3, lucka. Vänster 3 här, sen lucka, 60. Höger 5 minus 30, varning höger 1 i vägskäl. Höger 3 plus 250. Höger 4 minus 250. Vänster 4 minus lång 60. Höger 5 minus. Och vänster 5 minus lång 80. Det är så halt som helvete. Ja. Nu är det bara igen. Höger 5 minus, vänster 5 minus lång 80. Vänster 5 minus halvlång 450. Vänster 5 minus här. Ja, halvlång 450. Höger 5 minus lång, nyper något i vägskäl 300. Kan vara snorhalt här. Höger 5 minus. Ja. Kan vara halt. Nyper något i vägskäl 300. Ja. Vänster 5 plus 80 och höger 5 plus halvlång och långt krön 150. Vänster 5 plus här 80, höger 5 halvlång, långt krön 150. Och vänster 4 halvlång 60. Kommer vänster 4 här halvlång 60 och höger 4 plus halvlång 150. Ja. Höger 4 plus här halvlång 150. Vänster 4 plus lång 40 och vänster 3 plus halvlång. Kommer vänster 3 plus. Nu kommer vänster 3 plus halvlång 40 och höger 3. Lång 150. Höger 5 minus halvlång 100. Mål 150. Och vänster 4 plus halvlång 50.